Du som har HRE och kör runt med en keps, dra den över huvudet istället, så slipper vi se dig i trafiken, för du blinkar och byter fil hela tiden. Det är ju inte riktigt okej på morgonen. Jag tror att inte jag hade Mix Megapol-bilen med mig, då hade jag hängt på dig och frågat hur det stod till i huvudet egentligen på dig. Får man inte blinka och byta fil hur som helst, menar du? Nej, men inte hur mycket som helst. Och så var jag lite provocerande också, för jag hade annars på landet med mig bilen, så jag prejade honom lite grann och då blev han ju lite irriterad. Men det kan man inte åka och preja folk. Nej, varför gör du det? Ja, men det är klart man får göra. Det får man väl inte göra. Man ska hålla på och blinka och löjla sig. It's against. Ja, har du blinkat med helljuset, menar du? Ja. Jaha, okej. Okay. Jag tror du var bytte fil och blinkade på vanligt vis. Men ville han åka för snabbare än dig, eller? Ja, men han hade knutt sig redan vid Ånäsmotet där, och det gillar ju inte jag. Då får man ju markera lite grann, men han fattar ju inte det. Men Pippi, du som trafikrapport, du kan ju inte stå här och snacka om att blinka med helljuset och knö sig. Nej, men det får man ju faktiskt göra. För man måste ju uppföra sig i trafiken. Mm. Det gjorde ju inte den här killen. Då markerar jag lite grann, och det tycker jag är rätt. Han kanske hade svinbrott, och han kanske hade någon som är på ord föda i bilen. Precis. Då körde han förbi Östra i så fall. Ja, men det kanske var fullt där, så han var tvungen att dra till Mölndal. Ja, men du som inte blev så större på att han hade keps också. Ja, faktiskt. Ja, det, ja.